Koenigsegg befinner sig i en stor expansionsfas just nu. Vi ville därför uppgradera till Monitor G5 för att kunna få ett modernare system som kan hjälpa oss i den här utvecklingsfasen. Vi har idag närmare 500 anställda och bygger nya fabriker och har precis flyttat in i en ny fabrik. I och med denna expansionsfasen så var det naturligt att uppgradera till G5. Vi har otroligt mycket nya processer i expansionen som kräver att vi har ett affärssystem som kan hjälpa till och följa med i detta. Och det gör vi med Monitor G5. G5 är ett nyare affärssystem, har bättre användargränssnitt, bättre informationsflöde, mer lättarbetat. Det finns helt enkelt mer möjligheter med Monitor G5. Innan man drar igång projektet så är det absolut viktigast att göra en grundlig förstudie på vad man använder för typ av produkter inuti Monitor för rutiner och procedurer, anpassningar. Att man går igenom alla processer och rutiner som man har ner på detaljnivå så att man verkligen vet hur man jobbar idag och hur man ska jobba i G5 sen och kunna få med sig allting. För att man senare ska kunna djupdyka dessa tillsammans med personalen inom olika avdelningar för att se så att vi har med allting inför uppgradering så vi inte har missat någonting. Hela det ansvaret ligger ju på kunden att göra detta rätt. Så när man väl går live så sitter allting. Det är väldigt viktigt att man får med sig ledningen, att de får förståelse för hur mycket tid man verkligen behöver lägga. Det tar mycket längre tid än man tror att testa och utvärdera och gå tillbaka och köra om hela loop igen och testa om och så vidare. Och det är viktigt att de förstår det så att alla chefer låter de anställda få den tid de behöver. Så att alla är med på projektet. Det har man mycket nytta av sen när man väl går över till skarp miljö. En viktig fas i vårt projekt det var ju att se över vilka processer och arbetsmetoder vi jobbade med i G4 och se hur kan vi jobba med dessa i G5 eller hur kan vi förändra dem för att förbättra dem tillsammans med G5. Där finns det mycket möjligheter och vi tog den tillfället i akt när vi gick upp och gjorde ny dokumentation och nya studier att göra det samtidigt för att alla skulle bli mer bekväma och vi skulle få en effektivare arbetsmetodik efter vi hade gått upp. Vi hade stor hjälp av Monitor Academy längs hela projektet. Vi skapade olika kurspaket till de olika avdelningarna som de fick jobba igenom parallellt som de testade i vårt testsystem så att de praktiskt fick utföra sina rutiner och processer. Se hur jobbar vi och följa sig själv i G5 med testdata. Och det var ett sätt för att se att har vi med allting. Det är väldigt många processer som man har i ett företag så det här kan kännas väldigt stort. Men det är oerhört viktigt att vara grundlig och försöka att inte missa någonting. Det var till stor hjälp sen när vi gick upp till skarpt i G5 och då kunde de jobba på ganska så snabbt på morgonen redan. Vi satte också krav ska jag säga på användarna att de skulle genomföra det här grundpaketet, Basic Course och om de då också hade någon special, om de jobbar med planering ska de ha läst på Manufacturing Module och inköpare Purchase och så vidare. Det ställde vi som krav för att de skulle få sin licens i skarp G5. Så att vi ökar upp grundnivån på användarna. Framtiden med G5 är att fortsätta jobba vidare på den plattformen vi nu står på. Att ta de större förändringarna nu. I uppgraderingsprojektet så valde vi att göra många mindre förändringar och förbättringar. Men för att inte det projektet skulle växa för stort så har vi valt att lägga mycket efteråt. Och det är ju en kontinuerlig utveckling vi gör. Men för att nämna några väldigt bra grejer vi gjort så har vi ju ändrat vår orderhantering, casehantering och även hur vi jobbar i projekt. Som gett oss mycket bättre arbetsmetodiker idag. Vårt samarbete med Monitor har funkat jättebra. Vi har haft konsulter med längs hela vägen och vi har haft kontinuerliga möten och vi har bollat mycket idéer mellan varandra hur man kan lösa olika flöden som vi har, olika processer som kanske inte har haft fullt systemstöd.
Eller så har man också fått hjälp av dem att driva fram ett stöd i tid till att vi ska uppgradera, om man säger så. Så att vi har haft väldigt stor hjälp av Monitors team där. Vi på Koenigsegg är väldigt nöjda över vårt uppgraderingsprojekt, för det blev så lyckat. Men nyckeln till det är ju egentligen att vi tog oss tid till att göra detta grundligt från början. Och det absolut viktigaste i detta, det är ju att gå igenom alla processer. Hur jobbar vi med Monitor på alla avdelningar? Och titta på det i G4 och översätta det till G5, men också vara väldigt noga med att hur kan vi bli bättre? Och när man har kommit fram till den lösningen i helhet på alla avdelningar, dokumentera och sen utbilda, det är oerhört viktigt. Det var det som var liksom vår nyckelfaktor till ett lyckat projekt.